Och forskare har nyligen räknat ut när den genomsnittliga ensamma mamman hade sex senast. Därför ska vi se vad blott kan de just 1998. Vad accepterade Sverige 1998? Norge. Gillar inte Norge då? Schengenavtalet är det. 1998 började man prata om ett dataproblem som skulle komma om 2 år. Vad heter det? Windows. Millenniebuggen. Vem var statsminister 98? Har vi inte bara haft 12 statsministrar? Jo. 1998. Göran Persson. Men tack för att du tänkte. 98 beslutar Folkpartiet att utesluta ett antal medlemmar. Varför? Ja, de hade inte rakat pungen. De hade medlemmar i Hells Angels faktiskt. Vad slutade Marabou med 1998? Apartheid. Att tillverka tuggummi toy. Vad avbildades i den kritiserade fotoställningen Ecce Homo? Bögar från Eckerö. Sådär ja. Jesus bland homosexuella och AIDS-sjuka. Vad firade Uddevalla 1998? Att bögarna från Eckerö hade åkt hem. Att staden fyllde 500 år. Ja. Vad gjorde Jill Johnson en sen kväll i Birmingham 1998? Hon gjorde den kvinnliga motsvarigheten till propellen. Det här blädderblocket. Hela helikoptern. Deltog i Eurovision Song Contest. Inga rätt, men tack för underhållningen.